Sitt på den biten fram där. Då tar vi den andra änden. Här gäller det nu att ni inte svänger. Ta den andra änden här. Gäller att ni håller det rakt så ni inte svänger runt och så. Och så börjar vi borta på blixtlåset på den andra sidan. Andra halvan av blixtlåset vid samma markering. 18 inch markeringen. Och sätter fast era klämmor. Och vi sätter det här kanten. Ursäkta, det skramlar lite i borken. Vi sätter fast dem hela vägen bort till kanten. Här kommer ni nu få som en ögla. Och det är för att man ska kunna hålla i den när man öppnar och stänger sin väska sen. Så att den är beräknad och skulle vara och stämma för att ha det öppet där. Så att sy fast den vägen dit bort. Sen när ni har gjort det så ska vi vika över. Vänta, får jag bara fråga. Ja. Man syr inte hela vägen runt alltså? Det behöver man inte göra. Man kan göra det om man vill. Vet faktiskt inte vad det står i mönstret, så jag är helt ärlig. Man kan sy den, men då syr man med en kvarts inch så det håller ihop det i så fall. Så det gör ni som ni vill. Men det kan ju vara smidigt att ha en söm så det håller. När det är gjort i alla fall så ska vi vika över den här kanten till framsidan. Och då gör man det hela vägen. Både på själva necessären och över blixtlåskanten. Så ni får binding på den. Och sen här borta på den som går runt. Så ska ni vika så ni har in. Har ni sömmen så ni ser till att ni har den innanför. Annars är det ju en kvarts inch upp. Och sen viker ni över. Så att ni får den snygg. Och sen så syr vi fast. Och då blir det att man syr en stickning här. Och en stickning hela vägen här. Lycka till!